Hej och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av The Good Life Podcast. Mitt namn är Rebecka Andrén och mitt emot mig har jag Tigran Unanyan. I dagens avsnitt lyfter vi ett ämne som kan verka motsägelsefullt men som faktiskt är en betydande del i processen av att manifestera dina mål och det är att släppa taget. Så Tigran, vad innebär det att släppa taget, speciellt i kontext till att gå efter sina mål? Släppa taget betyder att du skapar inre ro till ditt mål. Och det betyder rent konkret att du har du vill uppnå ditt mål men du måste inte uppnå ditt mål. Och, och det jag menar med måste är att, så grejen är att vi vill aldrig ha måsten till våra mål. För att varje gång du har ett måste till ditt mål, det som händer är, är att du koppla ditt självvärde till det och då blir det att det blir väldigt ängsligt för dig. Det blir alldeles för viktigt. Släppa taget blir att du vill någonting och du går all in på det men samtidigt du har den här lättheten till det. Du har inte och jag måste uppnå det utan du vill det för att du vill det. Du vill inte det för att du behöver det. Det är vad släppa taget är. Och vi kan gå in mer djupt på exakt vad det innebär. Och inte bara till våra mål, utan det är egentligen en relation som du har till allting. Till dig själv först och främst. Att du skapar en lugn relation i dig. Det är, det är ditt lugn som skapar lugn med dina mål, med andra människor och så vidare. Så det är alltid vad som försiggår inom dig som spelar ut sig i allt annat. Så varför är det en så stor och viktig del av processen att manifestera? So, om man, om man verkligen tänker på det. Om du inte tar saker med lätthet. Du gör allting mycket viktigare än vad det egentligen är. Även dina mål. Så de flesta, vi har pratat om detta innan också. att De flesta människor har en negativ relation till sina mål. Och det betyder att man sätter ett mål, man vill ha en förändring, man vill uppnå någonting. Men man är alldeles för ängslig. Hela tiden. Man har den här klumpen i magen. Och och grejen är att hela ens process blir väldigt ojämn. Du, vet, du tar ett steg fram, ett steg tillbaka, ett steg fram och sen fryser du och sen steg tillbaka och sen är du inte motiverad och sen fram och tillbaka hela tiden. Men det kommer från egentligen, och det är fallet som lyssnar, om du är väldigt ojämn i, ditt, i din process, att, och det kan vara ju vad som helst, i till ditt mål mot din Um, I ditt företag, är det inkomstmål, kanske du går ner i vikt eller upp i vikt och hela tiden så har en ju uh, vikt um, uh, Eller i din relation, din relation uh, är väldigt ojämn hela tiden. Det du vill titta på där är att anledningen varför någonting är ojämnt är för att det är en blandning mellan positiva och negativa känslor. Så ju mer du kan släppa taget, det du släpper taget om är ju negativa känslor. Och det enda som är kvar då är ju positiva känslor. För att positiva känslor är ju då naturligt. Den får flowa naturligt i dig. Vilket betyder att sakerna du kommer kunna göra och konsek hur konsekvent du kan vara och eh, kommer bara höjas naturligt. Vilket betyder alltså att när vi eliminerar negativitet det enda som är kvar är positivitet. För att vi behöver inte jobba på att bli mer positiva. Så det funkar inte så. Bli mer positiv är ett resultat av att skala av negativitet. Det var det Och när du gör det, då blir du mycket jämnare i allting för att du blir bara naturligt taggad på livet. Och du får mycket bättre idéer. Och du vågar att gå in i det okända mycket mer. Du är mindre rädd. Oh, vad kommer de tycka? Eller undrar undra om det här kommer funka? Och du har inte det här jag kan inte tänka längre. För att i, i höga känslotillstånd. Jag kan inte tänka om det inte funkar. Sånt finns inte. De tankarna går hand i hand med negativa känslor. Och när vi pratar om att släppa taget. Det du egentligen släpper taget om. Är ju ängsligheten. Och, och det gör du genom att bara sitta i det. Det är hur du gör det. De flesta um, som kanske lyssnar på detta. Um, jag vet att det var så för mig när jag hörde det. Det låter för simpelt. som man tänker, nej det måste vara något annat. Det kan inte vara detta. Det är inget annat. Du eliminerar negativa känslor genom att observera dem och inte slåss mot dem. Om du kan bara observera dem, det är någonting som du lär dig. 1. Du undertrycker inte dem. Du är medveten om dem. Det är det vi pratar om. Du är medveten om att de är där. Och nummer 2. Du har accepterat dem. Alltså du är okej okay med att du kan säga ja, jag är ängslig. så alltså, du kan acceptera att du är det. Och bara genom att du är medveten om dem, accepterar dem och observerar dem, nu är det bara en tidsfråga innan du avdunstar av sig själv. Och ju mer och mer du gör det, desto mer och mer kommer du naturligt bara må bra utan anledning, utan att behöva göra saker, behöva uppnå saker. Och då kommer du se att ju mer du hittar den här inre tillfredsställelsen, den här inre glädjen, i dig själv, desto mindre kommer du vara beroende av resultat. Och nu kan du sätta dina mål och gå för din ekonomiska frihet eller relationer och så vidare. Men du gör dem i ett mycket lättare tillstånd istället för att gå runt och vara ängslig hela tiden. För att när du är ängslig då blir du väldigt självsaboterande. Du tar ett steg fram och sen slutar du och sen undrar du vad du ska göra och sen tvivlar du. Och sen är du väldigt känslig för kritik och sen vågar du inte göra fel och alla de här grejerna. Och det är det som gör att du går fram och tillbaka, fram och tillbaka, fram och tillbaka. Så ju mer du kan skala av negativitet och håller din avsikt på det du vill, desto lättare och snabbare och mer konsekvent blir du. Naturligt. Så en, det du pratar om nu det är ju tillit och tro. Och det är ju en central del i hela den här processen. Kan du utveckla lite mer och prata om hur man stärker sin tillit och tro? Det kommer från förståelse. Ju mer du förstår på dig själv, ju mer du egentligen förstår på känslor. Det är egentligen vad det är. Alltså det, är väldigt, det är väldigt få människor som egentligen har fått lära sig vad känslor betyder och varför man gör saker som man gör och hur ska man handskas med det. Det är nästan ingen som vet hur man handskas med det. Så de flesta av oss handskas med det som, som nästan alla andra gör. Och vad är det? Jo, det är att undertrycka undvika. Uh, uh, oh, det här känns inte bra, jag Netflixar, jag tar inte tag i det. Eller uh, man sitter liksom inte kvar i elden utan man hela tiden försöker fly det. Men det går ju inte att fly det för det kommer ändå komma ikapp dig. Så uh, att undertrycka någonting är alltid det sämsta alternativet av de som finns. Så när vi, när vi tänker på uh, så till din fråga Tilliten kommer egentligen från förståelse. Och grejen är att det övergår från tillit till vetskap. Det är vad det egentligen gör. Tillit är egentligen ni vet, den startfasen. Och jag litar på processen. Ja, men till slut så litar du inte på processen. Till slut så bara vet du. Du behöver inte lita på någonting. Alltså, du behöver inte tro på någonting. Du, du börjar först med att du hoppas och sen övergår det till att du tror det och sen övergår det till att du vet det. Och när du vet det, då har du eliminerat allt annat som är motsägelsefullt. Så du bara vet. Mm. Och många kämpar ju med tanken av att just släppa taget och förknippa det med att ge upp. Kan du förklara varför det är en missuppfattning? Ja, precis. Och det är en väldigt bra fråga. Och grejen är att det, det är olika anledningar. En av dem är att vi har, alltså det är väldigt vanligt att tro att om du ska uppnå nya höjder eller transformera ditt liv att ja, du kommer behöva kämpa. Jag tror att kämpandet, alltså den här kämpaprogrammeringen, det här att du måste lida igenom eller du måste lära dig leva med liksom den här ängsligheten om du ska uppnå nya höjder. Den programmeringen är det som är ansvarigt för en hel del av de typen av tankar. Att Ja, men om jag mår bra då blir jag passiv. Varför ska du bli passiv? Du går i fortfarande för det du vill. Du vågar mer, du bara gör det mycket lättare tillstånd. Det är precis som du sitter och äter mat. Vill du äta mat när du är ängslig? Eller vill du äta mat när du är glad? Maten smakar ju bättre om du är glad. Okej, okay, än när du är ängslig. Plus att när du är ängslig när du äter även om det är nyttiga saker, de faktiskt förvandlas till väldigt onyttiga saker. Och detta är faktiskt bevisat. Uh, för att ditt känslotillstånd, uh, uh, det som faktiskt avgör hur, hur saker och ting tar sig in nu. Uh, för att din kropp tar in det på ett visst sätt. En annan anledning är ju att vi tror att action mot våra mål betyder att vi alltid jobbar, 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 jobbar. Men grejen är att det är ju inte så. Om du tänker på själva processen i allting som du gör. En del av det är att du tar ju avsiktliga action mot ditt satta mål. Vad det nu än är. Andra action som du tar är ju att du kanske sitter och läser en bok. Okej? Okay. Eller att du går och gör någonting annat. Och alla de grejerna, när du gör det i rätt tillstånd. Rätt tillstånd betyder att du gör det... Du gör inte det som en escape. Jag menar om du säger så här, ja... Um, du vet, du går um, till exempel, säg att du tar en paus från ditt jobb eller vad det nu än är och du tar massa kafferep hela tiden. Det är inget fel på att dricka kaffe men om du hela tiden tar kaffe för att du undviker att handskas med någonting som du ska handskas med. Kaffedrickandet tar ju upp en helt annan mening nu. Nu är det en escape-knapp. Men du vet, om du om du dricker kaffe för att du känner för kaffe, inte att du Dricker kaffe för att undvika någonting. Nu är det en helt annan grej. Nu blir det också som ett action. Och det är inte ett action ifrån ditt mål. För att det är känslotillståndet som du spenderar mest tid i som avgör om du är på rätt spår eller inte. Så det finns två delar i detta. Det är vibration. Det är vibrationen du är i, alltså känslotillståndet. Och det andra är din avsikt att uppnå målet och faktiskt röra dig mot det. Röra dig mot det betyder att du tar action på idéerna som faktiskt specifikt leder dig till. Så det är två delar. Du sätter en avsikt med vad du vill och du går helhjärtat in i det. Okej? Okay. Och den andra delen, du skalar av allting som hindrar dig från det. Alltså du skalar av negativa tankar och känslor och energier i det. För det enda som står mellan oss och våra mål är ju egentligen negativitet. Ju mer du kan skala av det desto snabbare och enklare uppnår du det du uppnår. Allting kommer till dig mycket enklare, du får ju bättre idéer, du attraherar till dig rätt människor. Du, möjligheterna du hoppar på är ger bättre avkastning och så vidare. Det, det är bara en naturlig synkronicitet som händer. Så att skala av och släppa taget i negativitet betyder inte att du blir passiv. Om du blir passiv, det är den klaraste indikationen att du drunknar i negativa känslor. För att i high vibration när du är inspirerad, du är aldrig passiv. Du är alltid väldigt aktiv. Testa nya saker, gå framåt, du har idéer. Du vill liksom, du vill leva fullt ut. Och det är därför du tar massiva action hela tiden. Så, och det är därför vi behöver förstå att släppa taget betyder inte att du slutar att leva. Släppa taget betyder att du släpper negativitet så att du kan vara fri i det du ska göra. Så jag skulle vilja veta om du själv har upptäckt några utmaningar som du ser andra göra när de är just i början av att släppa taget eller gå in på den vägen så att säga. Menar, ofta kan man ju förvirra de här två. att Man tänker att släppa taget betyder att jag blir helt obrydd av mitt mål. Nej, nej, så alltså, du blir inte obrydd. Du bara att du, du, du måste inte uppnå ditt mål för att tycka om dig själv. Det, det är vad det handlar om. Att du inte har, alltså du lägger inte ditt självvärde på, på på, på utsidan, på resultat, event, olika händelser, andra människors bekräftelse och så vidare. Du behåller ditt självvärde till dig själv, det är vad du gör. Så, och, och det är därför vi behöver släppa all typ av negativitet. Och i början är det ofta att man, man har inte så mycket koll på vad som händer inom en, man vet inte när man väl känner någonting eller någonting händer, man tänker någonting, man vet inte riktigt vad man ska göra med det. Så naturligtvis det man gör är att man bara undertrycker det, och så bara undertrycker och undertrycker. Och ju mer du undertrycker desto mer konstiga beteenden kommer från det. Sådana här saker som att du skjuter på saker, du äter när du inte är hungrig. Du, vet, du, alltså du gör saker som du skulle inte ha gjort om du skulle vara ett lugnt state. Det är därför att söka lugn, söka klarhet är det alltid, alltid din bästa vän i allting. Och många gånger söker klarhet gör du genom att bara sitta still och observera dig själv. Det är vad du gör. Så det är inte att du bara tar action, action, action hela tiden. Grejen är att ju mer klarhet du har i dig, desto mer självklart blir det för dig vad du ska göra, varför du ska göra det, du vet exakt vad du vill, du vet varför du vill det alltså, och hur du kommer komma dit, vad du ska undvika. Det är liksom klarhet, det finns ingenting som tar din uppmärksamhet. Det är viktigt att förstå att i allting som vi vill uppnå eller förbättra det är i direkt proportion med hur mycket uppmärksamhet kan vi ge den saken. Men om du har mycket inre konflikter det är väldigt svårt att hålla ditt fokus på det du vill för att ditt fokus flyger fram och tillbaka hela tiden. Det är all over the place. Och det är därför ju mer du skalar av ju mer negativitet du skalar av är desto friare är du att placera ditt fokus på det du vill. Och därför är det lättare att uppnå mål. Så i slutet av dagen du uppnår i mål genom att fokusera på rätt saker längre. De flesta människor kan fokusera på en sak i typ två minuter så tappar de fokus. Två minuter kommer inte räcka. Du kommer behöva lägga mer energi på det du vill. Men det är svårt att göra det när ditt fokus är splittrat hela tiden. Och det kommer ju från inre konflikter, inre inbördeskrig. Så när du, ju mer du släpper taget av all negativitet, desto lättare kommer det vara för dig att faktiskt placera din uppmärksamhet på det du vill och agera, alltså röra dig i den riktningen. Så hela du är investerad i samma riktning. Det är, så, det, är det du vill ha. Uh, och, och, det, och det är så allting blir effortless. Alltså själva, själva benämningen effortless betyder inte att du inte gör någonting. Uh, eller i... i Uh, I öst så säger de Wu Wei. Och Wu Wei kommer just, om man, om man översätter det direkt så betyder det no action. Men det är ju såklart inte no action. Den riktiga innebörden på det betyder um, no uh, force. Alltså no push, no struggle. Det är vad det betyder. Så du uppnår dina mål med enkelhet eller enklare i högre tillstånd, för att i högre känslotillstånd du är mycket mer uppmanad på att göra saker som är bättre för dig. Så du ser bättre alternativ för att din medvetenhet ökar och du väljer bättre alternativ och bättre alternativ du väljer ger bättre avkastning i allting du gör och du blir väldigt uppmärksam på vad du inte ska göra så du undviker alla sådana röda flaggor. Du ser grönt ljus oftare. Och du går för grönt ljus och du ser rött ljus oftare och du går inte för rött ljus. Det är egentligen vad som händer. Så mer framgång betyder mer klarhet. Vad är grönt ljus och vad är rött ljus? Så, men många människor tänker så här, ja, men, okej okay, du ska sitta här och meditera tills jag har fått 100% klarhet, sen ska jag börja ta, sen ska jag bara liksom leva. Det är inte så att du kommer till en punkt där du blir helt perfekt i dig och sen ska du börja sätta dina mål. Du gör ju allting samtidigt. Du, du du, du, du skapar klarheten och hela tiden skalar av all negativitet från ditt undermedvetna. Samtidigt som du frågar dig själv vad det är det jag vill och du går all in på det. Och det är hela tiden processen av att se dig själv med det du vill och skala av negativitet som håller dig tillbaka från det du vill. Se dig själv med det du vill, ta action på dina idéer samtidigt som du igen skalar av allting som hindrar dig. Så den processen det är det som gör att du fullkomligt transformeras. Jag... Det enda som sätter käppar för oss för att acceptera en ny framtid är ju att du håller fast vid någonting som motsäger det. Så när du kan skala av det, då är det lätt för dig att acceptera en ny idé för att det finns ingenting längre som gör motstånd från den nya idén. Och när en ny idé är accepterat av ditt undermedvetna, då måste det manifesteras. Precis som allting du har nu. Allting vi har i vårt liv nu är ju egentligen inget annat än manifesterade idéer som vi har accepterat. Så det är de vi vill ifrågasätta och hela tiden skala av. Känslor är ju programmeringar. Så negativa känslor är negativa programmeringar. Så när du har dem, du skalar av dem. Det enda som finns kvar är ju bara positivitet. Mm. Och innan vi avslutar så har vi ju som vanligt en övning till våra lyssnare. Så vilka metoder och tekniker rekommenderar du för att utveckla det här sättet att tänka? Så, och innan jag svarar på det, låt mig också säga detta. Jag sa tidigare att du inte ska vänta till att du är i ett perfekt tillstånd. Du ska inte liksom vänta tills du är motiverad att ta action. Du behöver inte göra det. Du behöver förstå att det finns ingenting att, oh, ja, jag ska bli perfekt på detta eller jag ska må perfekt alltid, annars tar jag inte action. Uh, nej, gör det du behöver göra och skala av så mycket negativitet som du kan och ibland kommer du vara mer rädd och mer tvivel och mer oro när du tar din action. Men ju mer du skalar av och ju mer konsekvent med det du vill, desto lättare och lättare blir processen. Men vänta inte med att börja innan du har blivit kvarnkåt perfekt på det eller du mår prima och nu är du jättetaggad. För att dina action mot dina mål stärker dig väldigt mycket för att du bevisar för dig själv att du kan leda dig själv. Du kan göra det du har sagt till dig själv att göra. Och det är så du bygger din egen förståelse för dig själv. Så det är alltid en process av att i slutet av dagen, det enda som spelar roll är vad du gör ju. Du kan göra väldigt mycket i ängslighet. Du kan göra väldigt mycket i glädje. Det vi pratar om att du gör ju fortfarande de saker du behöver göra för att uppnå ditt mål. Men du gör det mer och mer och mer i ett gladare tillstånd, i ett lättare tillstånd. Men undvik inte action. Om du undviker action då gör du det på grund av att det är massa negativitet som försiggår. Så du, är alltid, du kan skala av lite, du kan skala av mycket. Men använd inte det. Som att jag ska sitta här och skala av och sitta här och meditera och inte ta några action. För väldigt många blir just passiva. Men det är inte det vi pratar om. Du vill inte vara passiv. Du vill vara aktiv. Så du vill vara ärlig med dig själv. Och det är det som är det viktiga. Mm. Så vilka metoder och tekniker rekommenderar du för att öppna upp och vara öppensinnad för det här sättet att tänka och lära sig att släppa taget? Först så behöver du, ha, du behöver skapa en framtid som är någonting som är väldigt inspirerande för dig. Så sätt ett väldigt inspirerande mål för dig själv. Det är alltid vägen till någonting bättre. Och när du har ett mål, du har en riktning, då vet du vad du ska göra av dig själv, och du kan använda dig själv på ett bättre sätt. Så du samlar fokus. För tänk dig så här, om du inte har något mål, ditt fokus är förmodligen väldigt splittrat. Och det gör dig väldigt ängslig. När din uppmärksamhet hoppar från en grej till en annan hela tiden, det gör oss naturligt väldigt ängsliga. Du kan märka det om du till exempel scrollar på TikTok, Instagram, sociala medier. En grej efter en annan, en grej efter en annan. Om du stannar upp och uppmärksammar hur mycket din ängslighet höjs av det. Så kommer du se hur mycket det, det är för att din uppmärksamhet stannar med en grej. Så ställ dig frågan, vad är det jag vill mer än någonting annat i världen? Bara förstå att du kan få det. Du kanske inte vet hur du kan uppnå det, men det är perfekt. Om du inte vet det, det är en indikation på att du väljer förmodligen rätt mål för dig. Så sätt någonting som är väldigt inspirerande långt bortom din comfort zone. För att det kommer att ge dig inspiration och riktning. Och sen, det du vill göra är att förstå att du har någonting inom dig, övertygelser och tankar och negativitet som förmodligen kommer att sätta käppar i för dig för att göra det du behöver göra, tänka så som du behöver tänka för att uppnå dina mål. Så det du vill göra hela tiden är att se dig själv med ditt mål och du kan skapa affirmation och du kan skriva ner det. Jag brukar kalla det för guldbiljett när man skriver ner jag är meningar, jag är så, jag är så, jag är så, som är i harmoni med målet och sen jag gör och sen jag har. Så du skriver jag är, jag gör, jag gör" och jag har. Och du skriver det i nu och du skriver det precis som att du är glad och tacksam att du redan gör detta. Jag är glad och tacksam att jag är den här personen. Jag är glad och tacksam att jag har de här grejerna. Så du kan affirmera dig till dig själv samtidigt som du konstant har action mot ditt mål samtidigt som du skalar av negativitet. Det är vad du gör. För att i slutet av dagen, det som kommer få dig att flyga fram är hur mycket negativitet kan du skala av och hur mycket action kan du ta mot dina mål? Det är de två grejerna du vill tänka på. Och ju mer du gör det, desto bättre blir du. För det är inget annat än en färdighet. Mm, tack så mycket, Tigran. Det var en jättebra övning. Jag har gjort den tidigare själv också. Så jag rekommenderar alla era lyssnare att göra den. Eh, och om du som lyssnar tyckte om det vi pratar om idag, skulle vi bli jätteglada om du ger oss en snabb recension och delar avsnittet med dina vänner och familj. Och kom tillbaka till avsnittet igen, lyssna på det flera gånger om. Förändring ligger i repetition och förståelse. Tack igen till alla som lyssnar. Vi uppskattar din tid och att du är med oss varje vecka. Tack för idag, Tigran. Tack, Rebecka.